Ja, hur tycker du Tobias Hussein har sett ut så här långt? Han har sett bra ut och det allra viktigaste med Tobbe är att han har varit med på samtliga pass på försäsongen. Oavsett vad vi har tränat så har Tobbe varit där och kört väldigt tufft och bra träning. Och det är vad han behöver. Han fick ju inte någon riktig försäsong förra året, så det har varit väldigt nyttigt för Tobbe. Gjorde tre fina mål här mot Sandefjord, så att det är bra att Tobbe har fått en rejäl försäsong. Så det ser bra ut. Han ser het ut. Absolut, det är bra. Han ser nästan lycklig ut när han tränar. Jag tycker alla våra spelare ser lyckliga ut när de tränar, även han. Så att det gör han, absolut. Hur ser du på hans kommande månader nu inför allsvenska starten? Ja, nej, men det är väl som alla spelare. Vi är fortfarande inne i en så att säga, försäsongsfas med ganska mycket träning och tuff träning och jobbar mycket med vårt spel. Och sen har vi ett antal träningsmatcher framöver här och en cupmatch också, men det är ju långsiktig plan som gäller här framåt 1 april med Malmö-matchen som är liksom där som vi ska vara färdiga. Nu är vi inte färdiga på långa vägar, vi är inte ens färdiga med truppen än, så att det är mycket jobb kvar, men det ser bra ut för Tobbe som det gör för många andra spelare också.